Hejsan, Tommy Paulsson Parts här. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om foderbyte. I det här fallet i en BMW 1113 motor. Men samma princip gäller ju för flera av Volvos motorer. Vi ska prata om hur man tar ur foder, hur man sätter i det nya och om rengöringen av motorn. När man har monterat bort topplocket så kan det vara bra att ta en extra titt på den gamla topplockspackningen. Har man haft problem med läckage i topplockspackningen så kan det vara avslöjande att titta på den. Ibland kan man se var det har läckt och då kanske det kan ge en liten ledtråd om vad som har varit problemet. Kanske att topplocket inte är plant eller något liknande. Så kika lite extra på gamla topplockspackningen, det tycker jag är en bra idé. Efter att man har monterat bort topplocket så är det ju dags att dra upp fodren. Man måste ju ha, först och främst måste man ju ta ut kolvarna. Och när man har gjort det, då kan man lyfta upp fodren. Och för att lyfta fodren så krävs det en ganska rejäl avdragare, eller uppdragare. För fodren kan sitta fast något orört. Här har vi tillverkat ett verktyg som man sätter under fodret, nere i motorn. Genom den bygeln så kan man ha en gängad stång. Den här är möjlig att vinkla så här för att på så sätt kan man trä ner den i motorn innan man har börjat dra loss fodren. Och så när den kommer ner så fäller bygeln ut sig och man lägger den till rätta under fodret. Därefter så ställer man två stycken distanser på varsin sida om fodret. Och inte in över foderkanten utan vid sidan om. Därefter kan man lägga en bygel över här, ett ok. Och genom det hålet här kommer den här gängade stången upp. Sen krävs det att man har muttrar av bra kvalitet. Vi har använt maskinmutter som man kan ha när man spänner fast saker i en fräs och så vidare. Det här är om man vill tillverka ett sånt här verktyg själv. Den här underdelen måste vara ganska kraftig och får absolut inte vika sig. Dessutom måste den styra ordentligt i fodret. Den får inte glida i sidled för då kommer den att skada blocket när man drar upp fodret. Så det finns en styrning på den här. Så den är centrerad i fodret. Så rejäla verktyg krävs. Här ser vi det gamla fodret som har suttit i motorn. Och som ni ser är det väldigt rostigt och ganska smutsigt och det var mycket skräp här uppe i passningen och även här längst ner. Här kan man se hur mycket smuts som har samlats i kylkanalerna. Det var flera centimeter tjockt lager med skräp nere i botten där. Sånt påverkar naturligtvis kylningen av motorn. Så det är bara bra att få bort det nu. Efter att man har dragit upp fodren, då är det ju dags att göra rent här neruti. Och i de här kylkanalerna som sagt så samlar det sig väldigt mycket skräp. Och ni kommer att kunna se hur den här motorn såg ut när vi öppnade den. Och när fodren precis hade blivit uppdragna. Jag kan säga att de satt ju väldigt hårt fast. Två foder är ju kvar i motorn nu och det här är upptaget för att vi ska kunna visa detta. När man har gjort rent ordentligt här nere i det här utrymmet för kylvätskan, då är det ju väldigt viktigt att man inspekterar de här spåren där fodertätningarna ska sitta så att man inte har rostskador i dem. En del använder en avbruten kolvring för att peta rent i spåren ordentligt.
Och sen måste man ju torka ur där och inspektera. Och förmodligen behöver man använda en spegel för att kunna titta in i spåren ordentligt. Är det rostskador där, då kan man ju få problem med läckage. Så väldigt viktigt att ha koll på dem innan man monterar fodertätningarna. Nu när man ska byta fodersatser så är det ju lämpligt att börja med att kontrollera att blocket är rakt och att mäta det på olika håll. Och använda en riktig rätskiva. Man kan även mäta det diagonalt när alla fodren är borta. Och det är helt rent. Därav är det ganska lämpligt att pinnbultarna är bortmonterade. För då kommer man ju åt att mäta obehindrat. Innan man monterar fodren så behöver man kontrollera att foderhyllan är oskadad och rak och fin och parallell i förhållande till blockets tätningsyta. Och det kan man göra på säkert mer än ett sätt, men en metod att göra det är i alla fall att stryka märkfärg på fodrets kant här som ska ligga mot hyllan. Och när man har gjort det, då kan man stoppa ner fodret i loppet. Och med märkfärg på så kan man vrida fodret lite grann fram och tillbaka så här. Här ser ni ganska tydligt hur man kan göra. Man kan vrida fodret lite fram och tillbaka så här. Så färgen stryker av sig på hyllan i blocket. Så när man har gjort det så lyfter man upp fodret igen. Och så kan man se på foderkanten att den har legat an överallt och kanske går att se det även här nere. Men är det något parti som inte har legat an, då är förmodligen inte den här hyllan riktigt korrekt längre. Då behöver man åtgärda det. Och det gör man med ett speciellt fräsverktyg där man kan bestämma exakt hur djupt man ska fräsa. Och det man gör är att man sänker den här kanten lite grann och ser till att den blir parallell i förhållande till tätningsytan. Så verktyget vilar ju här på och man kan justera det djup man vill bearbeta. När man är nöjd med rengöringen, och det krävs verkligen noggrann rengöring, man måste göra ren den här hyllan som finns här som fodret vilar på. Och man måste göra rent hela utrymmet här nere och spåren där fodertätningarna ska ligga. Här har vi fodertätningarna, i det här fallet två O-ringar som ska placeras i spåret när vi är klara. Men innan man gör det så måste man prova in det nya fodret. Så när rengöringen är klar och man har fått absolut rent här uppe på hyllan som fodret vilar på, då är det dags att börja testa fodret. Och då gör man det utan att fodertätningarna är monterade där nere. För att man lätt ska kunna lyfta upp fodret och trycka ner det. Och då kan man sänka ner fodret här. Har man fått det rent så kommer det att glida ner så här lätt. Man får börja nu med att kontrollera hur högt fodret ligger i förhållande till motorblocket. Och det är det här planet, tätningsytan här för toppackningen. Det är den man mäter mot. Och så mäter man mot den första lilla kanten på fodret som ligger närmast motorblocket. Och om man ska kontrollera detta, då måste man spänna ner fodret mot motorblocket. Och det gör jag med hjälp av några små spänjärn här som jag har tillverkat. Och så har jag skruvar med rätt gänga som jag har kollat att de passar här i. Den här motorn har ju egentligen pinnbultar som håller fast topplocket. De har jag monterat bort allihop. Och det är ju för att det är mycket lättare att komma åt och jobba när de är borta. Här sitter ganska många pinnbultar och de är i vägen.
Och då kan jag använda de hålen för pinbultarna att spänna fast fodret med. Tätningsytan här runt fodren, den måste också vara väl rengjord innan man kan utföra det här provet. Det är nu vi kan testa foderhöjden. Och vi kommer att göra det, eller jag kommer att visa några olika sätt att göra det. Först och främst så kan man göra det med en indikatorklocka. Den är då monterad i en hållare som man kan placera på blockets plana yta här. Och så kan man föra indikatorklockan mellan blocket och in över fodret. Och på så vis ser man differensen i höjd där. Här är ett annat exempel på en sån hållare. Det kan ju finnas motorblock där den här passar bättre. Den har ett hål på mitten här där man ska sätta klockan. Och den kan man då använda över lite större områden så här. Men i vårt fall så passade det bättre med den lilla hållaren. De här kan du köpa hos oss. Båda modellerna har vi och indikatorklocka har vi också. Ett alternativ att mäta foderhöjd om man inte har en klocka, det kan vara att lägga en rätskiva och då krävs det ju att den är absolut rak. Den lägger man över foderkanten och sen kan man då känna med bladmått under här. Nu hade vi fått 800 delar i höjd och då går ju inte 0,10 under. Då kan vi kolla med 500 delar här. Och den går ju under och det är ju fullt rimligt. Det är ju samma resultat som vi fick med klockan. Det är ett alternativ att göra så. Och då får man göra det runt om och det gäller även om man mäter med klocka. När man ska göra ett sånt här jobb så är det ju en väldigt bra idé att ha verkstadshandboken som finns till den här traktorn. Det här är 1113 motorn och den sitter ju till exempel i boxen som ni ser bakom mig här. Och specifikationen för foderhöjd på just den här motorn, det är att fodret måste ligga 500 dels millimeter upp till 0,12 millimeter ovanför blocket. Det får lov att pendla däremellan. Det får dock inte skilja för mycket mellan fodren. Men nu låg detta 800 delar över blockkanten och det är ju ganska mitt i toleransen så det är bra. För att kompensera det som man fräser bort i motorblocket så kan man lägga dit foderskims. Och det har jag lagt ett skims här. Det syns inte så bra men där har vi skimset. Det ligger här vid flänsen. Och foderskims finns i olika tjocklekar. Och beroende på hur mycket man behöver bearbeta blocket så kan man ju välja hur mycket skims man vill lägga emellan. Det kan dock finnas en begränsning för hur mycket man får lov att skimsa. Då kan man mäta med en mikrometer vad fläns tillsammans med skims, vad det blir för höjd då. Och det måttet kommer ju sen att styra hur mycket man kan fräsa ner. Och om det räcker med ett skims så är det ju bra. Då fräser man ju ner så djupt så att man får ett lagom uppstick ovanför blockkanten kvar. Så det får man ju ta hänsyn till. Men skimset är till för att kompensera det material man har fräst bort. Då lägger vi ner skimset lite försiktigt här. Detta skimset är 0,20 mm. Och det här gör man ju efter man har fräst till planet. Och om man inte klarar att göra det själv så är det ju något man får lämna in till en motorrenoverare för att få den här fräsningen utförd. Nu släpper vi ner fodret igen med skimset på plats. Så. Och då är det dags att spänna fast den igen för att kontrollera att det har blivit riktigt.
Då drar jag ner fodret så att det ligger an mot skimset ordentligt, så att mätningen blir riktig av foderhöjden. Då tar vi fram vår indikatorklocka igen. Och nu var ju det här foderläget bra. Det låg inom tolerans. Men bara för att visa hur det går till så har jag ju lagt dit ett skims på 0,2. Nu kontrollerar vi foderhöjden och nu kommer vi ju förmodligen att få ett lite för högt mått eftersom vi hade ett foderläge som var bra egentligen. Men vi har ändå lagt dit ett skims för att visa hur det går till. Och då ser ni att nu slår den upp ganska högt här. Så nu är det ju de 800 delarna plus 0,2. Och det är ju helt normalt eftersom vi hade 800 delar från början och har skimsat med 0,2 mm. Hade det nu varit så att vi hade behövt skimsa på riktigt, då hade vi ju fått ett mått nu efter fräsning och med skims som ligger mellan plus 500 delar upp till 1200 delar. Däremellan skulle vi legat och då hade det varit okej. Men så går själva skimsningen till och kontrollen av skimsningen. Innan vi monterar fodret för sista gången så monterar vi ju fodertätningarna i sina spår här nere. Och då smörjer man in dem med en monteringspasta. Och det är för att när man trycker ner fodret sen, när oringarna ligger på plats, då får de inte rulla med ut ur sina spår. För det krävs att det är ganska låg friktion mot fodret så det glider ner lätt utan att skada oringen. Man kommer ju inte åt att se det sen. Så det, skulle man skada den i det läget så kan man få problem med ett läckage sen. Därför är det väldigt viktigt att använda en sån pasta. Den är ju avsedd för detta och riskerar inte att skada oringarna som en felaktig insmörjning skulle kunna göra. När man då har monterat fodret och är nöjd med det så låter man låsningarna sitta kvar. För när man sedan monterar kolvarna och börjar vrida och lagren, kolvar och lager och börjar vrida runt motorn, då riskerar man ju att trycka upp fodren igen av misstag och då hoppar de ur sina lägen och oringarna kan hoppa ut också, så att det vill man undvika. Så man kan låta de här låsningarna sitta tills det är dags att montera pinnbultar och topplock. Då är man säker på att fodren är där de ska vara. När man då är klar med monteringen, alla kolvar är på plats, lagren är monterade, dragna med rätt moment, då kan man ju börja fundera på att montera tillbaka toppen igen. Och då får man ju sätta tillbaka pinnbultarna, dra ner dem ordentligt i sitt läge. Och så kan man lyfta på topp. Först topplockspackningen givetvis. Här har vi sotningssatsen till den här motorn. Och sedan drar man åt med rätt moment och sen är det dags att köra igång. Så, då hoppas jag att ni har fått lite tips om hur ni kan göra när ni ska byta foder i er motor. Ja, det var väl det jag hade att komma med idag. Lycka till med renoveringen och hej då!